P9 och du P10. Oj, oj, oj. Det var... Det är det. Nära. Ja. Ska jag nog göra en bra start? Ja. Vi är tre svenska på rad nu. Fortnite, ja. Jag och du. Ja, hoppas vi alla kör rent och snyggt här bara. Så det blir roligt. Oj, vilken bra start. Starten som startade för jag var inne i settings. Blev jag knuffad. Jag kan inte köra. Det är inte så kul. Vad hände? Nej, det är alla. Alla kom in och körde på mig. Och så får jag 5 sekunder straff för det. Det där har jag aldrig förstått varför det blir så. När man blir påkörd i säkerhetsbil och så får man själv bestraffning. Det är helt otroligt. Det är ju dels som inte fattat det här med delta, att man har ju, även om man ligger över, så behöver man inte pallnita. Man kan bromsa försiktigt. Jag kör lite myteam medans... Vad sa du? Kör lite myteam medans jag väntar för... Ja, kan du göra det? Ja. Mm. Passar också. I alla fall. P4 ligger nu efter säkerhetsbilen och Fortnite ligger P2, säger jag. Nej. Jo, P2. Du som är Renault, va? Säkerhetsbil på första varvet nästan. Eller jag första varvet här i Ungern. Kör 25%
Race och envarvskval. Det är en öppen lobby på PS4. För ni som tittar och vill vara med och utmana oss. Just nu är det säkerhetsbilen, så vi väntar på att den ska gå in för att kunna racea här igen. Det är väl ett varv till här, tror jag. Ja, Lena, det var ju tråkigt att du har Xbox, men ja, det är så det är tyvärr. Jag förstår fortfarande inte varför man inte kan köra cross-platform i det spelet, men det är över mitt förstånd. Men det är ju tråkigt. Men kul att du är med och tittar i alla fall, Leonard. Håller du på att spinna Fortnite? Grannen håller på med det här. Ja, nu är det snart omstart i alla fall. Racer vi igen. Var med på omstarten? Stopp. Eller kraschade ut? Ja. Aha. Flagga. Jag har en Logitech G29 ratt pedaler. Delta.
se perioder. Som det ser ut nu så tror jag inte jag kommer köpa en PS5 när det funkar. Jag kör ju bara det här spelet så jag tror inte att det känns värt det riktigt. Någon gång kanske, men inte just nu. Ska vi se. Att man kommer ut efter det här depåstoppet. Om man kommer ut före Fortnite eller inte, det är frågan. Nej. Det gjorde jag inte. Thank you.
varvade på? Jag har kört 9 av 18. Overtake. Lite vingligt där vart Fortnite tycker jag, men okej.
Ja, det tycker jag. Det, jag vet inte om man skulle tycka det var kul ens att köra formlet utan, alltså formlet spelet utan ratt. Det är för stor del av känslan. Ja, det är skittråkigt att köra utan ratt. Ja. Jag tänkte om jag förstår vad du menar, om jag kan länka ratt och pedaler till min Discord, om jag ska vara helt ärlig. Jag tror inte riktigt förstår den där frågan. Nu går vi ut på näst sista varvet. Okej, det gör ju nu efter det här. Yes. Jag går ut på sista varvet. Final lap of the race.
Ja, du menar så. Ja, men det kan jag göra. Jag länkar till rattpedalen som jag köpte. Men om du kör Xbox, då ska du ju ha inte G29, utan då ska du ha... Yeah. Vad heter det? 920? Körning. Tappade en placering på sista varvet. Jag tyckte han genade lite grann faktiskt där. P7, okej. Har du P7 eller? Mm. Jag låg P6 och sen tappade jag på sista varvet. Oh. Men jag och Fortnite hade en bra fight där. Var han som kom före det eller? Nej. Och vann den här gången eller annat.